Ja, här har vi i onsdags var det nog, eller tisdags, plöjde vi upp den sista åkermarken som var gammal alltså. Så vi plöjde, harvade och först körde vi ut all dynga som kommer från lösdrifterna då. Och sen var de här då och fixade det där bröderna Larsson. Så nu har vi faktiskt i stort sett alla betena är helt nya. Ja, de är 4 år några beten. Här har vi Kadishans Mina och hennes föl efter Bold Eagle. Förra lördagen körde jag henne till Sadsberg stuteri. Så hon är seminerad med Bird Parker. Jag hämtade hem henne i torsdags kväll. Gjorde jag så att ägget släppte i tisdags så tog man seminera då, då. Så vi får ju hoppas en helsyster eller helbror till Reddy Lavecki. De har det ju ganska bra här ute på betet nu. Och sen när de då samtidigt kan gå in i lösdriften här och när det är lite dåligt sämre väder och att fjolungarna får sova i lugn och ro. Det är rätt viktigt. Den som är yngst här då, som är inte mer än 10 dagar, henne tar vi in på nätterna faktiskt här. Så att, här är vi på väg in nu med henne och först här och så. Moldigetfölet är ju lite pigg där. Bråkar lite med mamman. En härlig tid för dem nu. När det inte har blivit massa klägg och flugor och skit på de här nu. Så det är bästa tiden. Tog en liten promenad ner mot sjön då. Hittade den här så jag var tvungen att filma den här lite grann. Jag vet inte vad det kallas. Heter det skäggdopping kanske det kallas för. Det kanske han heter. Vi kör lite bilder också. Här har vi Liam Jam, Gogo Gaga häst, hingsten ettåringen. Som är så fin. Här ligger Redley Express fölet med Bella. Här är också en bild på honom. Här kommer Bold Eagle-fölet. Vi ser. Här har vi Redley Express igen. Melvin Jam tror jag heter. Här är Anders nya katt. Han har varit lite skygg här men det funkar bra nu. Vi var och hämtade en ny häst här. Ja, vi tar det sen. Här är mitt första travlopp på Mantorp med min ponny Lafayette.